Washington Post. Och Washington Post är en dagstidning. Och 1889 utlyste Washington Post en essätävling, alltså en tävling om att få in bästa skriftliga essäer. Och till prisutdelningen ville man ha en marsch och gjorde då beställningen hos Sosa. Så det här är alltså ett beställningsverk. Och marschen fick då naturligtvis namnet The Washington Post. Och det intressanta med den här marschen det är att den under förra sekelskiftet var oerhört populär för som dansmusik, en sällskapsdans, two-step. Och det är inte så konstigt, det är en jämn taktart, förhållandevis långsamt tempo. Så att two-step kallades på många håll i USA och även i Centraleuropa för Washington Post. Ni kommer att känna igen den, en av de mest kända Sosa-marscherna. The Washington Post.